Så här är det liksom att jag vet inte hur du tänker, men alltså vi har ju kollat lite på varandra. Det var så här att jag när jag valde tjej så här, så valde jag först dig direkt när jag fick lappen. Men det var så här, sen så bara nej, men hon verkar vara modell. Så hon verkar ha bra självförtroende, alltså så. När jag kom hit så var det så här bara Jennifer, nej, så här, nej, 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 nej. Och de andra, nej, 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 nej. Och så kollade du på mig och så kollade jag på dig. Och jag blev jätteglad, liksom så här. Ja, alltså, jag vet inte vad du tänker, så liksom. Alltså, du får gärna berätta vad du tycker, liksom. Alltså, om du kollade på mig på det sättet, liksom, som du gjorde. Det var det jag uppfattade, liksom. Jag vet inte vad du menar. Eller jag förstår liksom inte riktigt vad du... Nej, men ja, alltså... Jag fattar inte. Jag är så sjukt nervös. Ja, alltså det är så här, jag förstår att du har en kille. Men det som jag tänker på, det är att du har ju träffat honom så kort tid. Att? Du har träffat honom så kort tid. Okej, okay, och du, vad menar du? Vad tror du? Eller vad, alltså jag... Det är det som jag tror, att ni har inte lärt känna varandra helt och hållet. Okej. Okay. Eller? Och, vad spelar det för roll? Det spelar ingen roll så. Alltså så liksom, det är bara det att jag... Alltså det är så här, vi matchar varandra. Det är så här, när jag såg dig här ute när vi kom hit, bara att vi gick ut i vattnet och kände på vattnet. Det gjorde inte tjejerna, de andra tjejerna. Och jag bara okej, okay, men det är en sak som jag skulle kunna göra. Okej. Okay. Och att du pillar med håret och kollar ner i marken, så som jag gör. Mm. Liksom, det är en sak som jag skulle kunna göra. Ja, men alltså, det är bara att säga emot liksom. Ja, så är det. Ja. Ja. Jag vet inte.